Tjena grabben! Hallå. Ja, det där smiley glömmer man inte första taget. Nej, men vad kul. Du har säkert fler tänder än de flesta. Det är helt kanonrakt där. Du, vilken låg kommer du köra då? Idag ska jag spela en egen. Min väg heter den. Okej. Vadå? En? Min väg. Okej. Och den är, ja, vi får se. Hans väg. Alltså. Min väg. Kör igång. Den. Kör vi. Jag ska gå min väg, den har ingen gått, den är bara min. Jag ska gå min väg, den har ingen gått, den är bara min. Jag har sett och gjort det som ingen trott, inget är för stort. Vägen den är ratta, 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 ratta. Ska betyda något. Livet är allt för kort. Stegen som du tar kommer alltid finnas kvar. Gör ett val, ta ett steg. Ramla ner, gör ett fel, lär av det. Vi faller för att ta oss. Men om du faller ner och aldrig tar dig upp, vad lär du dig av det? Du försvinner mer och mer. Jag ska gå min väg, den har ingen gått, den är bara min. Jag ska gå min väg, den har ingen gått, den är bara min. Jag har sett och gjort det som ingen trott, inget är för stort. Vägen den är ratta, da-da-da-ratta, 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 da-da-da-ratta. Vad kul. Skön låt. Att du kommer in hit och det är jävligt skönt att höra sjunga. Och du har energi och det levererar. Så för mig i min bok tycker jag vill se dig vidare. Men det är vad jag tycker. Så du har one vote, du har three to go, bro. Ja, okej. Ska vi rösta då? Ja, jag skrev ju, jag sa ja nyss. Eller ska jag säga om det? Jag säger ja två, du har jag sagt två ja. För det är ett ja som jag. Det är bara ett ja. Jag fortsätter med ett ja. Ja, nej men du har en skön aura och du sjunger bra. Jag röstar ja. Tack, tack, tack. Kristin? Nej, jag säger ja. Vet du vad, det räcker med de tre ja. Men du vet, jag hade sagt ja också. Du behövs. Se väl ta vägen. Fan vad glad jag blir. Jag också. Aj, kul! Jag är här får du femman, brorsan. Lycka till. Oh, det här smitsamt, skönt. Ja, skönt. Det ska bli kul. Tack så mycket. Oj, vad gäller han? Vi finns i Stockholm. Ja, nu är du taggad. Nu är du taggad. Alla är bra. Nej, kanonkille. Tack.